Hittills har vi ju pratat om hur man preparerar kanterna när man filar och brynar. Men idag har det ju kommit väldigt mycket maskiner. Alltså som då slipar kanten på ett väldigt bra sätt. Och det finns väldigt många olika maskiner. De flesta då har som en diamant, en roterande diamant som slipar kanten. Fördelen med en sån maskin är ju ofta att den tar väldigt, väldigt lite av kanten. Det blir väldigt, väldigt vasst. En del åkare gillar inte det och andra gillar det. Det man ska vara medveten om när man kör en sån här maskin med diamanter, det är att man bör ha gasmask, en riktig mask och skyddsglasögon för att det blir väldigt, väldigt mycket stoft i luften och det är inte så nyttigt att andas in då. Maskinen behöver rengöras varje gång man använt den, att det blir väldigt, väldigt mycket stoft i maskinen så att man behöver ha tryckluft eller dammsugare och göra rent diamanter med valla veck. Och det finns lite olika fabrikat och olika användningsområden för dem, men det finns många maskiner att välja på idag.